Kör en liten inspelning här på oss. Ska jag se hur jag vill höra hur micken låter. Och jag vill se hur kvaliteten blir på video. Let's do this. Let's get in the game, boys. Förresten, det är, jag vet inte vad fan, vad kallar jag mig för? O7, du får säga Agent O7 eller O7. Det är mitt nej, det är min Govis namn nu. O7, ja. Okay, det är rollen nu, jag är inte character nu. Nice. men du kan ju byta namnet kanske. På din... Ja, jag ska det efter den här. Jag tror man får byta en gång per reset eller något sånt, eller två gånger jag kommer till. Okej. Okay. Ja, jag ska byta. 407. 007. Kommer tillbaka om Pesco. Ja. Deploying. Tycker du det är lönt att lägga priority i task manager på high i det här, på det här spelet? Så du, det brukar hjälpa, du vet, priority på task manager. Ja, det kan det faktiskt göra, men det hjälper ju bara den gången du gör det. Det hjälper ju inte forever, eller? Nej, inte forever, bara det springer med. Oh my god, vi är på dåligt. Oops. Är vi på dåligt skall? Kom. Varför det? Vi kollar om det är ledig stall. Knapp på mattan alltså. Jag vet inte var de kommer ifrån, så vi kan inte dö här. De kommer nu. De kommer på penis för dig. Jag hör dem.